Trötthet, ett osynligt funktionshinder. Jag valde att skriva till fatig för att jag tycker att det är bra att använda det begreppet också just vid trötthet vid MS, eftersom MS-tröttheten är inte precis som den trötthet som alla kan känna ibland, utan den är vanligtvis mer omfattande. Och jag kommer väl säkert att använda båda begreppen här under den stunden som jag kommer att prata nu. Jag har alltså under min forskarutbildning här haft möjlighet att följa ett antal personer med MS under 2 års tid. Och där vi har kartlagt, bedömt vad man har för förmåga och i vilken utsträckning man har en nedsättning av denna förmåga. Och då har vi tittat på ett antal olika som jag ska beröra kort här innan jag också kommer in på det här med trötthet förstås. Att få MS är ju att få en kronisk sjukdom som man måste lära sig att leva med och ta hänsyn till och hantera på olika sätt när den ger sig till känna. Och det är väldigt varierande mellan olika personer vad man får för besvär. Och det beror ju till stor del på var de här inflammationerna sätter sig någonstans i hjärna och ryggmärg. Var de sitter, hur många de är och hur aktiva inflammationerna är. Och det gör att sjukdomsutvecklingen varierar mellan personer. Att man har en mängd olika symptom, så det är svårt att jämföra den ena personen som har MS med den andra personen. Och dessutom så kan symptomen variera inom en person om man jämför från en tid till en annan. Och det gör ju att sjukdomen är väldigt oförutsägbar och oviss för många. I den första analysen som vi gjorde av den här 2-åriga studien så tittade vi på ett antal olika funktioner eller förmågor och bedömde i vilken omfattning personerna i den här gruppen som vi då studerade, i vilken omfattning som man hade funktionsnedsättning vad gäller kognition, gångförmåga, finmotorisk förmåga, om man hade trötthet eller inte, om sinnesstämningen var god eller nedsatt, om man var beroende i ADL som ju handlar om aktiviteter i det dagliga livet som handlar om allt från personlig vård till att kunna laga mat, kunna städa, kunna gå och handla och sådana saker. Och vi tittade också på om man hade en normal eller en lägre social aktivitetsnivå. Och den här gruppen då som var personer som vi hade som vi träffade på vid MS-centrum Karolinska sjukhuset i Huddinge. Om ni tittar till höger på bilden där så kan man se att när man klassificerar den här gruppen utifrån sjukdomsgrad så var det nästan 60% som hade en mild sjukdom. 17% hade en måttlig sjukdomsgrad, vilket innebär allt ifrån att man börjar få en begränsad gångsträcka till dess att man kan gå maximalt 100 meter. Och så var det 24% som hade en svår grad av sjukdom, vilket innebär att man kanske klarar att gå 100 meter med ett gånghjälpmedel och sen att man får en sämre gångförmåga eller sitter i rullstol. Och då först så bedömde vi omfattningen av funktionsnedsättningar i de här 7 olika områdena. Och sen så tittade vi för varje person. Hur många av de här 7 funktionsnedsättningarna hade man? Och då om ni tittar längre ner här på den här bilden så står det att 19% av gruppen hade ingen eller en funktionsnedsättning. Och samtliga de personerna var sådana som kunde
när man kategoriserade utifrån sjukdomsgrad så hade de mild sjukdomsgrad. Omvänt så kan man säga att 81% hade minst två av de här sju möjliga funktionsnedsättningarna. Och det var 24% som hade sex eller sju av sju möjliga. Och i den gruppen så fanns det folk som var kategoriserade att ha både mild, måttlig och svår sjukdomsgrad. Och utifrån de resultaten så kan man ju sammanfatta och säga att många även med mild sjukdomsgrad har ett flertal funktionsnedsättningar. Vi valde sen att titta på de här funktionsnedsättningarna och se vilka det var som hade en inverkan på hur man upplevde att sjukdomen hade en psykologisk eller en fysisk inverkan på ens liv och levande. Och om ni då ser där, så vad gäller en ökad psykologisk inverkan så var det framförallt om man hade trötthet eller om man hade depressiva symptom som gjorde att man upplevde en ökad psykologisk inverkan. Vad gäller fysisk inverkan så var fatig och depressiva symptom associerat med det också, men då även om man hade nedsatt gångförmåga, nedsatt finmotorisk förmåga eller var beroende i aktiviteter i dagliga livet. Och som en konklusion så kan man säga då att just det här med trötthet och om man har depressiva symptom verkar ju vara någonting som ökar risken för att sjukdomen har en högre påverkan. Och det var det som sen ledde till att jag fortsatte att göra flera studier som var mer inriktade just på det här med trötthet. Och vad är då den här MS-relaterade tröttheten? Ja, det är något som är väldigt vanligt förekommande, och i de flesta studier av personer med MS så är det symptom som man mest frekvent beskriver att man besväras av. Och det är symptom som har en stor inverkan på ens vardagliga liv. Och det är en trötthet som antingen finns hela tiden eller som uppkommer väldigt lätt. En trötthet som oftast tar längre tid att återhämta sig från. Och en trötthet som hindrar en från att vara fysiskt aktiv över en lite längre tid. Typiskt är också att den ofta förvärras av värme. Och att den lätt utlöser andra symptom som har med MS att göra. En hel del personer beskriver den här tröttheten som en sömnighet eller som en slöhet. Och sammantaget så gör ju det här att det påverkar ens vardagliga liv, vad man vill göra och vad man kan göra. Och en definition som ofta används nu kring det här med MS-relaterad trötthet är att det är en subjektivt upplevd brist på fysisk och eller mental energi som av individen eller vårdgivaren uppfattas som ett hinder för utförande av invanda och önskade aktiviteter. Och jag tycker att den där definitionen är rätt bra, för den beskriver just den här energibristen. Och att den kan vara fysisk, men den kan också vara mer mental, eller så kan den vara både och. Och att den har en betydande inverkan på det man vill göra i sitt dagliga liv. Vad är det som orsakar den här tröttheten då? Ja, det vet man inte riktigt. Och det finns också en mängd olika möjliga orsaker. Jag ska försöka beskriva dem här lite snabbt. Primära orsaker är sådana som är direkt relaterade till sjukdomen. Och då finns ju de här immunologiska mekanismerna som delvis har beskrivit här. Och om vi tänker oss att när vi blir sjuka i vanliga fall så börjar det ofta med att man
upplever att man blir trött faktiskt. Och att då kan man överföra det till MS-sjukdomen och tänka sig att det är den typen av trötthet. Eftersom MS är en sjukdom där immunförsvaret går på en ökad aktivitet så att säga. Och att det kan vara den här sjukdomskänslan som bidrar till tröttheten. En ökad aktivitet i immunförsvaret gör också att hormonsystemet förändras. Så att det frisätts, vissa hormoner frisätts mer, andra mindre. Och det här bidrar också till att man blir trött. Som vi har sett på bilder tidigare här så har det beskrivits att myelinet kring nervtrådarna förstörs. Och till och med att nervtrådarna själva kan skadas. Och det medför att nervledningshastigheten i hjärnan påverkas. Så det kan också vara ett skäl till att man blir mera trött. Och med de här skadade myelinskidorna runt nervtrådarna så tror man också att att nervtrådarna blir känsligare för en värmeökning. Och det kan vara därför som personer med MS är mer värmekänsliga också. Sekundära orsaker är sådana orsaker som inte är direkt relaterade till sjukdomen men som kan ha betydelse för att man blir trött. Och där är ju då depression eller nedstämdhet en sån orsak. Och man har i flera studier sett att nedstämdhet och fatig är associerat med varandra. Fysiskt nedsatt kondition som också är vanligt vid den här sjukdomen där man inte orkar träna på samma sätt gör att konditionen försämras och då blir man också lättare trött. Och det kan också ingå i den här på sätt och vis onda cirkeln av att vara trött. Det finns studier som beskriver att personer med MS att hos dem så är det 3 gånger vanligare med störd sömn än hos befolkningen i stort. Och frågan är om det är ett direkt sjukdomsrelaterat symptom eller om det är relaterat till andra symptom som de som står på raden nedanför där. Att man sover och så vaknar man för att man har smärta eller att man i sina förlamade ben som också är spastiska. Det gör att de lever lite sitt eget liv och man vaknar på grund av det. Många personer med MS beskriver också att man eller man har urinträngning och man behöver gå på toaletten oftare. Man kanske behöver göra det flera gånger på natten. Och det innebär att sömnen blir störd. Helt enkelt. Vi vet också att det finns många mediciner som gör att man blir mera trött. Och det kan också vara en orsak till den här tröttheten. Ytterligare en eller möjliga orsaker är både personliga faktorer och miljöfaktorer. Personliga faktorer är sånt som har att göra med vem man är som person. Hur man tänker och känner och resonerar kring saker och ting. Hur man hanterar det här med att man får olika symptom. Det som vi kallar för coping, det är också ett sånt här utländskt uttryck som det inte finns något bra svenskt ord för. Men hur man kan hantera svåra saker som möter en i livet. Det är ganska nya studier, så det finns flera sådana studier som tyder på att det kan bidra till att man blir mera trött. Och miljöfaktorer, hur man bor, om man bor tillsammans, om man har barn, arbete, socialt nätverk. Sådana saker kan ju också bidra till tröttheten. Om än inte som en direkt sjukdomsrelaterad orsak. I den nästa studien som jag var med och analyserade så tittade vi på
hela den här tvåårsperioden när vi hade träffat de här personerna som ingick i studien. Och då kunde vi se, vi träffade dem sammanlagt 5 gånger, en gång varje halvår. Och tittade man på de olika tillfällena separat så kunde man se att andelen som var trötta eller som inte var trötta, det var ungefär likadant vid olika tillfällen. Andelen trötta i den här gruppen låg mellan 45% och 50%. Och de som inte var trötta, det låg mellan 35% och 40% ungefär. Och så var det en grupp som inte kunde klassificeras som antingen eller. De kallade vi för borderline fatigue, gränsfall. Men sen om man tittade på de som hade skattat sin trötthet vid alla tillfällen, så såg man att de som alltid beskrev att de var trötta, det var 27%. Och 19% beskrev att de aldrig var trötta. Och sen var det en stor grupp som faktiskt varierade. Och det är nog någonting som inte är så väl visat tidigare. Just att den här variationen också förekommer. Och det kan ge oss implikationer som jobbar i hälso- och sjukvården. Att vi faktiskt behöver efterfråga tröttheten mer och ta reda på hur den varierar för de som kommer och behöver vår assistans. När man gör en sån här studie över tid så kan man också titta på om det finns olika faktorer som kan förutsäga att man blir mer trött. Och då tittade vi på, jag tror att det var 12 olika möjliga faktorer. Både sådana som var direkt sjukdomsrelaterade, som till exempel sjukdomsgrad. Om man hade skovformad eller progressiv sjukdom. Hur länge man hade haft sjukdomen. Men också nedstämdhet. Men också andra faktorer som det här med copingförmåga. Om man bodde själv eller tillsammans med någon. Om man hade barn. Om man hade behandling med bromsmediciner och så var det några till. Och de faktorer som då det visade sig som hade betydelse för att man blev mer trött över tid, det var de här. Om man hade tecken till depression, om man hade låg copingförmåga, låg förmåga att hantera sånt som händer i livet. Om man bodde tillsammans med någon. Och det hade jag nog trott tvärsom. Att om man bodde tillsammans med någon, då skulle man möjligen få hjälp att orka vara mera pigg. Men kanske är så att om man bor själv, då kan man lättare gå undan och vila om man behöver. Att inte arbeta och också då att vara i den här mittgruppen vad gäller sjukdomsgrad. De som fortfarande går, men som går med en begränsad gångsträcka. Och det visar ju på att det finns många andra faktorer än de som är de här direkt sjukdomsrelaterade som kan bidra till den här tröttheten. Vad kan vi då göra för att komma åt den här tröttheten? Kan vi ta bort den? Eller är det så att man ska vila sig så att man blir pigg, som de här båtarna. Och då är det så att det är svårt att liksom finna väldigt tydliga bevis för att den här behandlingen gör att tröttheten kommer minska. Och det beror antagligen på många olika saker att det är svårt, eftersom vi inte vet vad som orsakar tröttheten. Eftersom MS-sjukdomen i sig är oförutsägbar. Den varierar över tid. Olika personer har olika symptombild. Så är det svårt att få fram väldigt träffsäkra resultat. Men antagligen är det så att det behövs kombinationer av åtgärder för att komma åt tröttheten. Och att
kombinationen för en person är inte densamma som för en annan person. Utan att där behöver vi bli bättre på att hitta vad som är specifikt viktigt för den ena och den andra personen med MS. Jag tänkte ge några exempel på vad som ändå kan fungera för att minska tröttheten. Och här står det utbildning. Det har kommit några studier där man har beskrivit att man har gjort som en skola vad gäller trötthet. Där man utbildar folk kring vad den här tröttheten är för något och hur man kan göra för att hantera den. Där man då ofta har den här utbildningen både i föreläsningsform men också i gruppdiskussioner och att man får hemuppgifter att lösa till nästa gång, som har visat sig fungera väldigt bra faktiskt. Och det här med att hantera sin trötthet, att få diskutera hur man gör för att kunna balansera det här med att både kunna vara aktiv och göra sånt som man vill, men att också hitta tid att vila. Kommunikation står det. Vad har man för egna attityder till det här med att jag inte kan göra allting för att jag måste också se till att jag får tid till att vila? Och vad har andra personer runt omkring mig för attityder till det? Och hur ska jag kommunicera det här med andra personer så att de fattar det här? Och så att jag kan säga att det här kan jag göra själv, men det här behöver jag hjälp med för att inte bli för trött. Sådana saker ingår i den här utbildningen. Och det handlar också om att man måste lära sig att göra aktiva val och prioritera. Vad vill jag göra idag? Och vad måste jag då kanske avstå ifrån? Och vad vinner jag med det? Och så vidare. Att komma in på sådana resonemang. Att hitta olika sätt att anpassa sin vardag, göra den lite enklare, kan vara att använda hjälpmedel ibland. Kan vara att parkera bilen lite närmare ibland när man ska spara energin till någonting annat. Och i de här kurserna så ingår det också ofta det här med tankar kring livsstil, vikten att ändå försöka vara fysiskt aktiv, tänka på vad man äter som är liksom uppbyggligt och bra för kroppen, och att man inte försöker låta bli att gå upp i vikt till exempel. För att om man går upp 5 kilo i vikt och har en svag muskulatur, så har det kanske mycket större betydelse för den personen än om man har en normalstark muskulatur och går upp 5 kilo. Så det kan vara jätteviktigt för en person med MS till exempel. Försöka låta bli att stressa, för det är också någonting som är uttröttande och som vi har lätt för att göra i dagens samhälle. Men i det här sammanhanget så är det kanske ännu viktigare att låta bli det. Och sen det här med sömnen, som ju borde vara en grundplåt för att man inte ska bli trött, eller hur? Fysisk träning då? Ja, där finns det inte så. Det finns inga tydliga resultat som säger att fysisk träning är jättebra mot din trötthet. Resultaten pekar på att det är bättre att träna kondition än att träna muskelkraft. Mm. Och de råd man ger angående fysisk träning, att det gäller väldigt mycket att under träningspassen både vara aktiv men att också vila. Och där kan man ju då behöva hjälp av till exempel en sjukgymnast eller en arbetsterapeut som också är väl insatt i det här med fysisk träning och fysisk aktivitet. Och det har gjorts en hel del studier med
där man har fått träna sin kondition på ergometercykel. Nyligen så kom det en studie på ett fåtal personer där man fick gå på treadmill store, eller gåband, som jag tycker låter jättespännande. Och det var personer som hade en tydlig inskränkt gångförmåga. Och sen så gick de på gåband, jag tror att det var under 4 veckor, man gick 3 gånger i veckan, och där man kunde se att man fick en lägre hjärtfrekvens i vila, det gick åt mindre syre under när man gick sen efteråt. Och man gick fortare och man kunde gå under en längre tid. Det låter jättespännande. Det skulle jag vilja fortsätta göra en studie med sen. Vi får väl se. Ja. Medicinering då. Här är några medicinnamn som man använder och som väl har effekter för vissa men inte för andra. Modiodal tror jag är det som används mest idag. Och där vet jag att en del personer har bra effekt. För andra så är det väldigt bra till att börja med, men sen så rinner det ut i sanden. Och jag har mött personer som säger att jag blir vaken men jag blir inte pigg av Modiodal. Så att effekterna där är varierande. Amfetaminpreparat ges ju på licens och har också visat sig ha viss effekt. Men inte för genomgående. Och amantadin var någonting som man gav mer tidigare, men jag tror att det, man ger inte det så mycket nu för tiden, för det har haft en ännu mindre effekt än de andra preparaten. Så att frågan är hur man ska göra på den här livsvägen för att kunna vara med så mycket som möjligt även om man har trötthet. Och jag tror som sagt att det är viktigt att man får tag på det här teamet i hälso- och sjukvården som kan förstå och se vad man själv behöver. För att det jag behöver om jag har trötthet vid min MS-sjukdom är kanske inte samma sak som någon annan behöver. Och det är väl det jag skulle vilja avsluta med här idag. Frågor? Ja, att man ska balansera mellan vila och aktivitet. Men man kör verkligen hårt under träningspasset och upplever att man är bra dagen efter. Alltså man känns piggare. Kan man köra på det då? Alltså hur man vara med att köra hårt liksom? Jag brukar tänka så här, om man inte mår dåligt av det dagen efter, då tycker jag att man kan köra så pass hårt. Men om det där sitter i, ofta blir man ju trött efteråt, men om det släpper till nästa dag så absolut, då tror jag inte att nivån är för hög. Finns det någon forskning eller studier på användande av antidepressiva medel? Att man kan använda, även om man inte uppger som har akut deprimerad, så att man använder det i alla fall. Det törs jag inte riktigt svara på faktiskt. Du menar att man använder det som ett medel för att minska tröttheten? Även om man inte har, tecken på nedstämdhet? Ja, jag menar... Om jag går till mig själv så går man ju inte omkring och är jättelycklig när man har fått den här diagnosen. Och då har jag provat då med antidepressiva och jag upplevde ju som att jag, de här djupa dalarna försvann. Och då upplevde man ju som att man var även fysiskt starkare. Att du, och blev mindre trött. Men då kan man väl tänka sig att när nedstämdheten minskade så minskade också tröttheten.